aldrig göra orätt. Nej. Och när man tillfogas orätt bör man alltså inte göra orätt tillbaka. Nej, såklart. Så man bör inte göra orätt tillbaka mot någon enda människa, vad ont man än tillfogas av henne. Försök att se det så här. Tänk dig att vi just stod i begrepp att recitera härifrån, eller vad man nu vill kalla det. Och att lagarna och statssamfälligheten trädde fram inför oss och frågade: säg mig, Sokrates, vad är det du tänker göra? Med den handling som du planerar tänker du bestämt rasera oss lagar och staten efter bästa förmåga. Eller tror du att staten kan fortsätta att existera utan att kapsejsa? Om domarna som avkunnas inte har någon giltighet utan upphävs och förstörs av enskilda. Ja, Kriton, vad svarar vi på den invändningen och andra liknande? Sokrates, du säger att vi ska följa landets lagar. Men efter din död har mycket hänt. Den attiska demokratin var ett förstadium. Numera får även egendomslösa män och kvinnor rösta i demokratiska stater. Att ha slavar är otänkbart. Lagar som sa att människor av annan ras kan förtryckas har förbjudits. Det är självklart, det tycker vi idag. Men hade människorna följt ditt exempel hade vi inte kommit dit. Först när lagarna bröts segrade rättfärdigheten. Sokrates, Ken Saro-Wiwa hängdes den 10 november i Nigeria 1995. 2394 år efter att du nekade att fly och istället tömde giftbägaren. Han var författare, precis som din skapare Platon. Han kämpade för Ogoni-folkets rättigheter i Nigerdeltat, mot militärdiktaturen och mot oljebolaget själv. Han hängdes tillsammans med 8 andra Ogoni-ledare. Han hängdes flera gånger och de misslyckades med att döda honom de första försöken. Han erbjöds aldrig att fly. Ditt beslut och din död är ett hån mot Ken Saro-Wiwa. Thank you.
ens fortsätter kanske lagarna. Om vi har rätt i att det är orätt att göra det som du tänker göra mot oss. Vi som har fött, nät och fostrat dig och gett dig och alla andra medborgare del av allt gott vi har kunnat. Vi förklarar likväl offentligt att varje atenare som har upptagits som medborgare och tagit kännedom om det offentliga livet och oss som lagar, han har rätt att lämna staten om han så vill. Att ta med sig sina tillhörigheter och bo vad han önskar om han inte är nöjd med oss. Ingen av oss lagar hindrar eller förbjuder någon av er som är missnöjda med oss och staten och vill flytta till en koloni eller utvandra någon annanstans. Att bege sig vart han vill och ta med sig sina tillhörigheter. Sokrates, vi har goda belägg för att du är nöjd med oss och med staten. För du skulle aldrig ha stannat så påfallande mycket mer i denna staten än alla andra atenare om du inte vore påfallande nöjd med den. Din förkärlek för oss var så stor och du var så överens om att leva enligt oss att du till och med skaffade barn i den här staten eftersom du var nöjd med den. Dessutom hade du en möjlighet i rättegången att förestå landsflykt som ersättningsstraff om du ville. Då hade du med statens medgivande kunnat göra det som du nu planerar att göra mot dess vilja. Då skröt du med att det inte gjorde dig något om du var tvungen att dö. Och du påstod att du hellre valde döden än landsflykt. Det fria ordet är ett hot mot diktatorer. Kensar Oiva hängdes, Ramoedjan Antator och Bolsojinka sattes i fängelse. Quijiwa Romero dömdes att få ett slag med träklubbar mot ryggen. Många av Latinamerikas stora författare har levt i exil. Men även i demokratiska stater har det fria ordet hotats. Torgny Segerstedts tidning fick inte fraktas till andra orter från andra världskriget. Lagens mening var att tysta honom. Det var tur att Torgny Segerstedt inte flydde dit hål, Sokrates. Idag hotas det fria ordet inte av demokratiska regeringar, men det hotas människor emellan. Mexikanska journalister mördas, mexikanska författare mördas. När Salman Rushdie döms till döden av den iranska pressdiktaturen sveks han av sina vänner, många av dem. Han kunde väl hålla tyst, sa John le Carré och John Berger. När Rushdie försökte försonas med religiösa ledare i England för att rädda sig, vände Harry Pinto honom ryggen. Rushdie sveks av dem som skulle varit hans vänner, författarna. Vad helst det fria ordet hotas, Sokrates, måste vi avvisa din hållning. Du kunde flytt. Din död var ingen hjältestöd, den var onödig. Thank you.
Vad gott kommer du därmed att uppnå för dig själv och dina vänner? Det är ju ganska klart att även dina vänner riskerar att själva bli fördrivna och beröva sin medborgarrätt och egendom. Och om du själv beger dig till någon av de närmsta städerna som Thebe eller Megara, båda har ju goda styrelseskick, så kommer du som en fiende till deras konstitution, Sokrates. Och alla som känner omsorg om sina egna städer kommer att se på dig med misstänksamhet och betrakta dig som en lagarnas förstörare. Om du flyr nu är det därför att du har tillfogats en oförrätt av människor och inte av oss lagar. Och om du ger dig iväg och möter orätt med orätt och ont med ont på detta skamliga sätt. Om du bryter dina egna åtaganden och överenskommelser med oss och gör ont mot dem som du minst av allt borde göra ont emot. Dig själv, vännerna, fosterlandet och oss. Då kommer vi att vredjas dig så länge du lever. Thank you.